Christian Nilsson snabb iväg och så kommer de av bilar, så kommer de Nina Höök. Det är en som upp i ledningen för Christian Nilsson, Nina Höök på ledningen. Sen kommer det bli en lucka på inner där. Men det är Ernsson upp i ledningen. Före då Christian Nilsson, Nina Höök, Benita Lund, Linnea Hallberg, sist Stefan Johansson. Christian Nilsson, han jagar Peter Arve, Nina Höök strax bakom. In i målböjen så ser vi då Peter Arve. Ska det vara? Nej, det är så här. Svante Ernsson ska det vara, inte någon annat. För Peter Arve åker senior. Drar kommer senare. Det är Svante Ernsson. Det är Christian Nilsson. Det är Nina Höök. Det är Lisa Lund. Det är Christian Nilsson som går för utställningen på Ernsson. Ernsson och så ska vi se. Och sen är det Nina Höök! Nina Höök upp i ledningen. Och så Christian Nilsson åker överallt på banan just nu. Men håller bilen verkligen för det. Det är Christian Nilsson i ledningen nu för Nina Höök. Jag vet inte riktigt vad som händer där. Nina Höök var ju uppe i ledningen. Och sen ser vi då Christian Nilsson. Det är Nina Höök. Christian Nilsson, Nina Höök, Benita Lund. Ja, Nina Hallberg på en fjärde femma, Stefan Johansson, sexa, Peter Ahl. Christian Nilsson, Nina Höök. Ja, han räddade det där, Christian Nilsson, helt grymt. Frågan är som sagt, bilen känns som att han borde ha tagit lite stöd där, men han åker fortsatt fram. Han har en bålgeting bakom sig, en blå Saab med en nattfasa på taket. Och vi ser i ledningen Christian Nilsson, före Nina Höök. Ja, Höök har inte gett upp. Benita Lund på en tredje. Fyra har vi Linnea Hallberg. Fem har Stefan Johansson. Ja, Christian Nilsson får en liten lucka nu. Christian Nilsson rycker lite där framme med utsnittet. Men så kommer Nina Höök tillbaka igen. Det är Christian Nilsson. Ja, Nina Höök är tillbaka igen. Hon är med i matchen igen. Hon gör jättebra ned i det. Det är Christian Nilsson och Nina Höök. Ska hon försöka hitta på någonting? Det är Christian Nilsson, Nina Höök, Benita Lund. Det är Christian Nilsson. Det är Nina Höök. Och vi går ut på sista varvet med Christian Nilsson före Nina Höök. Benita Lund. De där är en egen klass för sig där framme. Christian Nilsson går hårt där borta. Nina Höök också. Nina Höök är nämligen denna gången. Det är fortfarande Christian Nilsson. Det är Christian Nilsson. Alltså, går framvagnen för Nina Höök. Framvagnen går för Nina Höök. Och det är då istället Benita Lund som kommer bli tvåa. Christian Nilsson vinner. Benita Lund på en andra plats. Trea Stefan Johansson. Fyra får vi och Svante Ernsson. Och femma Nina Höök. Sexa Linnea Hallberg.